Hejsan på er, det är Klara här. Och idag har jag filmat en video till er. En sminkning som är lite fin till sommaren nu. Så jag hoppas ni tittar om den. Och här börjar videon. Bam! Klara här, som ni kan se. Det är Klara här. Och idag är jag hemma hos min farfar. Och det är grönt här. Och min vän Elin hjälpte mig att filma. Och hon kan inte hålla tyst. Jag
tänker inte ha med något intro. Vill du göra ett intro? Så här kommer det.